Hej! Jag blir jättekonstigt om här. Okej, hej och välkomna till en ny video på min kanal. Oh my god. Okej, det är, vad är det för dag? Tisdag den 11 januari, klockan är 10:34. Jag har varit ute och sprungit, som ni ser med outfiten. Det är därför jag har så mycket energi nu, för det är endorfiner som flödar för mig. Och det var så skönt, för det är liksom snö ute. Och jag satte på mig kläder, hade på mig hörlurar och bara körde värsta turen. Och det bara rann snor, för det blir så kallt, varmt plus kallt. Alltså wow, vilken hurtig tjej jag är. Mår så bra, jag känner verkligen att när jag börjar träna att mitt mående pikar. Så att jag ville bara skryta lite, jag har varit ute och sprungit. Sen har jag suttit och bara jobbat lite på morgonen, lite frukost och haft en bra förmiddag helt enkelt. Det är dags för mig att hoppa in i duschen och så ska ni få följa med på min tisdag. Så att ja, för att inte ha för långt intro så kör vi bara igång, eller hur? Så let's get a shower! Nu har jag duschat, jag har gjort mig lite i ordning, satt på mig pappas, alltså jag går ut med pappas stickade tröja hela tiden här ute, de är så mysiga. Och bara klä på mig lite, och jag ska faktiskt åka iväg för att jag håller ju på att sälja lite saker i min lägenhet. Och nu klockan 12 ska jag möta några som ska hämta tvn i min gamla lägenhet. Så jag ska möta dem, sälja den. Och sen är det dags för lunch och lite sånt där. Ja, så att jag tänker att vi åker bort till lägenheten, fixar det här med tvn. Jag är lite nervös att möta några. Den hänger ju på väggen, jag vet inte hur man får ner den. Ja, det blir säkert jättebra. Så att, ja, let's go. She wanna know me, I stay low key, I'll gas no brakes, baby let them hoes sleep. Body on 10, make your girl OD, I get in my way, never out of my lane. Så hörni, oh my god. Alltså det kom ju två tjejer och skulle köpa min tv. Och alltså vi fick inte loss den på väggen, det var så jävla stelt. Alltså vi stod och kämpade och den satt fast som ett jävla, alltså det var helt sjukt. Så det var skitjobbigt, men alltså efter många om, jag vågade inte filma heller, jag kan inte filma alltså två främlingar, de kanske inte vill. Så det var inte jättelätt att filma, men vi stod i alla fall och kämpade och till slut fick vi av den här jävla tvn. Och tvn är inte lätt, den är svintung, det är ju en äldre jättestor tv. Och sen så var jag lite orolig, för de tog bussen till mig, så jag bara nej. Men tydligen så bodde de här på Värmdö, så jag skjutsade hem dem nu. Så jag precis droppat av dem, så jag hoppas, jag ser dem går där bort med tvn. Åh gulligt här, hoppas det går bra för dem. Nu ska jag hem igen, så jag ska åka förbi och köpa mer lunch till mig bästa, för vi har typ ingen lunch ute i huset. Så att, ja, och sen måste jag hem, sätta mig och jobba lite och käka och sådär. Kanon, jag ser att solen håller på att komma fram. Men jag ska ringa Sasta och köpa, beställa lite pokeballs. Välkommen till Sasta Rehner. Ja, hej, det är Michaela. Hej, jag tänkte beställa två pokeballs att ta med. Perfekt. Mm, yes, yes. Då ses vi om en stund. Det gör vi. Bra, hej, hej. Hej, hej. Nu åker vi hem, jag börjar bli så jävla hungrig. Klockan är snart 1. Nu åker vi hem. Hemma, min lunch. Va? Hemma, min lunch. Åh, oh, herregud. I just wanna run away, eh? I just wanna run away. I just wanna run away, eh? I just wanna run away.
Oh my god, vilket ljus. Solen är framme. Nej, men vi har käkat upp lunchen. Det var supergott. Det var poke bowl från Satsa här i Mölnvik på Värmdö. Dunder. Nu har jag gjort en kopp kaffe. Jag ska äta en sån här kaka. Vad det nu är, mandelkaka. Och så blir det jobbrace. Jag har så mycket jobb jag måste göra. Och jag har ju fått för mig nu att jag ska resa till Costa Rica själv hela februari. Som den spontangrejen som man gör. Det här kan vi prata om lite mer sen. Men då måste jag jobba satan om mig. För det var inte billigt, kan jag säga. Så att jag behöver styra upp mitt jobb nu. Men vi hörs sen. Yeah. Okej, hörni, så klockan är 16:30. Jag har suttit och jobbat och redigerat klart och svarat på massa mail. Skönt. Och jag har också gjort en annan grej. Ni som följer mig på Instagram kan säkert ha sett det, fyll ut en story. Gud, den här är stark, eller? Ja. Men jag bokade Costa Rica nu. Alltså, jag är så lycklig. Alltså, det känns så jävla bra. Jag har verkligen känt att 2022 kanske kan bli bra nu faktiskt, när jag gjorde det här valet och beslutet. Och jag ville resa i 2 år, men på grund av corona inte gjort det. Och jag vet att pandemin fortfarande är, men den kommer ju inte försvinna. Pandemin kommer för fan vara i 20 år. Och jag kanske är egoistisk, men det får jag för fan vara då. Jag åker, och jag åker själv. Alltså, det här är min liksom hitta mig själv resa. Alltså, jag är klyschan själv. Nej, men jag ska liksom hitta inre peace. Jag ska liksom alltså, wow. Det här är liksom ett stort äventyr. Så att jag åker 7 februari och är borta minst 3 veckor. För jag bokade en hemresa, så att, för att det var typ alltså billigare. Eller inte billigare, men det var inte värt att köpa en enkel biljett prismässigt. Och jag tror 3 veckor när man åker själv. Alltså, det kommer ju kännas som att jag är borta i 6 veckor. Men, så jag tror det räcker. Men trivs jag asbra och vill stanna, så stannar jag ju såklart. Men vi får se. Alltså, åh, jag är så glad, jag är så glad, jag är så glad. Skittaggad att jag gjorde det här. Så, jag kan liksom inte sluta le. Och när jag tänker på ett leende så kände jag ju, det ska ju bleka tänderna. Jag har inte använt Melissa Whiteningen, så vet inte hur det går. Jag vet inte heller hur man gör. Men jag tänker att vi ska testa. Kan vi få lite vita tänder, tänker jag, är lite trevligt. Så vi läser igenom och så sätter vi igång. She wanna know me, I stay low key. Y'all cast no breaks, baby, let them hoes sleep. Body on 10, make your girl OD. I get in my way, never out of my lane. Feel like you the one and I'm on one. So what it's gonna be, baby, squad up. We finna go deep. Riding on a team, got what you need. Baby, won't you keep me company? Klar. Ser ni skillnad? Jag har ingen aning om jag ser skillnad. Får kolla det sen. Skitsamma, kul. Man kanske får göra det några gånger. Får vi se om man får en liten blekare tänder. Jag har satt mig ner och svarat till mail, för jag såg att jag fått en del mail. Och sen Vesse åkte iväg och han ska också handla hem middag sen. Så att den här dagen har börjat flyga iväg. Och jag, åh, det är så galet. Alltså, jag, förlåt, men jag kan inte. Alltså, jag ska resa. Oh my god. Jag känner verkligen att så här, det här är, åh, vad kul. Och alla era frågor, jag vet ingenting. Jag har bokat biljett. Planen är att ta sig till Santa Teresa. Jag ska väl försöka boka något Airbnb eller något hotell. Jag har ingen aning med boenden. Det löser sig. Och vad jag ska göra där nere, det är att jag ska jobba. Jag ska bara vara. Alltså, jag har inga planer. Det får komma, men jag kommer ju vlogga och jag måste ju jobba liksom, och jag vill filma och sånt där. Det är skitkul. Jag får liksom hitta inspiration. Det ska vara liksom hitta mig själv. Men så här, ligga på stranden, läsa bok. Kanske lära mig surfa. Alltså, I have no idea. Lära känna nya människor. Bara få komma bort till en helt ny, ett nytt klimat, en annan kultur, liksom en helt annan typ av liksom levnadskvalitet.
Så nice. Men lite mera jobb innan vi säger tack och godnatt för dagens arbete. Jag har jobbat klart lite till. Klockan är typ 6. Bäst jag kommit hem. Och kolla vad som blir middag. Ah, jag är så jävla taggad. Det blir vietnamesiska vårrullar. Och fy fan vad gott. Och så har vi lite sås. Nej, fy vad gott hörni. Så vi ska mysa till det nu. Vi ska käka lite mat. Vi undrar oss faktiskt lite vin igen. Och så har vi myskväll. Men ja, det kommer nog vara allt för den här vloggen. Glöm inte att gå in och prenumerera, gilla och kommentera, speciellt om ni vill följa med på min resa till Costa Rica!